Va? Nej, men det var bara lite mindre bitar. Gick den sönder? Åh, vad jobbigt. Vad hände? Jag tror att träd kommer från höger. Träet attackerade där alltså. Åh, vad jobbigt. Så där ska det väl inte se ut, eller? Det ser lite tråkigt ut tycker jag. Är det trasigt? Nej då. Nej. Bara lite mindre bitar. Ja, det är bara att limma ihop den igen. Ja, det var... Jag menar någon som inte spelar pussel. Ja, det är fan på det här. De sitter hela dagarna och sånt där.